Nu blir det lite högt, jag får göra om det va? Så blir det lite fart på bitarna. Ja, kommer du från andra hållet? Då kommer jag riktigt på. Ja, så är det bara. Ja, vi har en fegis här då. Slog han i under lågsniffen? Äckelboket kommer in för en sunklandning igen. Det vi just nu bevittnade var ett genomslag. Någon av den usla kedringen på nymaskinen.